25 13 Läs ekvationen, svara exakt med ett närmevärde med två decimaler. Kom ni ihåg när jag har sagt att ni har, om ni har den här LG, x upphöjt till p är lika med. P, LG, x. Jag vill att vi ska använda den här och den här, LG, 10, exakt samma som 1. Därför exponenten där är 1. Och vi ska använda dessa två förhållanden som vi har nämnt tidigare. Så har vi A nu då. Vi har log till båda. 10 upphöjt till x. För att lösa upp 10, vi måste ha log. Det är lika med log 5. Och sen vi har satt med den här då. Så har vi x log 10. Eller LG om ni vill. Är lika med log 5. Och den här är 1. Så har vi bara x där nu. Er bok har inte berättat den här delen. Det är viktigt att ni på det här skedet att ni förstår det. Det här är exakt. Ni får räkna med er miniräknare. Skriv log 5. Och hittar ni den som ni har i er facit. Och b. B. 10 upphöjt till x lika med 13. Exakt samma där. LG, jag använder LG. 10 upphöjt till x lika med LG 13. Då har vi den igen. Så har vi x. LG 10 lika med LG 13. Den här är 1. Där är 1. Så har vi x som är kvar där. Har vi LG 13. Där, den här som är exakt. Ni får räkna decimaler. Ska vi ta C. Då har vi 10 upphöjt till x. Är lika med 5000. Då har vi LG 10 upphöjt till x är lika med LG 5000. Och då har vi x LG 10 är lika med LG 5000. Och det här är 1. Så har vi x, det exakta, LG 5000. Så ni får räkna med er miniräknare. D. Har vi 10 upphöjt till x är lika med 0,045. Har vi LG till båda. 10 upphöjt till x är lika med LG 0,045. Så har vi x LG 10 lika med LG 0,045. Och det här är 1. Så har vi x LG 0,045. Exakt. Och sen närmevärde kan ni räkna. Jag fick dålig samvete. Ska vi räkna då? Log av 5 står här. Log 5. Så har vi 0,69. Två decimaler. Det ska vara 0,70. 0,70 där. 70. Och i B, log 13 ska vara. Log 13. 1,11. Men ser det.
n,11 och i C LG 5000 3,7 70, det är två decimaler. Och LG 0,045. LG 0,045. Här har vi negativ 1,35. Negativ 1,35 fick jag där.